SKTV idag i Marbella på konstvernissage med Lennart Nilsson som är nedflygen från Sverige, och det är många här från Svenskolinjen för att titta på målningarna och alsterna. Hej Lennart! Ja, hej hej! Har du ställt ut tidigare i Marbella eller i Spanien? Nej, det är första gången som jag är nere i Spanien och visar mina bilder. Jaha, spännande. Har du varit någon annat land kanske förutom Sverige? Ja, Tyskland och Oslo är väl har varit ett favoritland som jag har haft lite utställningar. Jag har varit runt och tittat på målningen här som du har, och man ser att de är väldigt surrealistiskt inspirerade. Har du någon av de stora surrealisterna kanske som inspiration, som Dalí till exempel eller någon? Jo, det är ju husguden Dalí, och sen så kommer jag ju från Femmel från Halmstad, så man är ju lite från Halmstadgruppen också, så man har småkikar på dem. Men det var ju mest i början när man började måla, sen har man försökt hitta en egen nisch lite grann. Ja, det ser man ju ganska tydligt i målningarna. Jag förstår att det är ganska svårt att försörja sig helt som konstnär idag. Det finns många konstnärer och det är svårt att komma ut och göra sig ett stort namn. Men du lever på det här, eller? Ja, jag har gjort det och jag har levt på det i 25 år nu faktiskt. Så, det går ju upp och ner. Det är ju så, det är inte så alltid så lätt att vara konstnär. Men det har fungerat ganska bra. Så jag ska inte klaga på det. Det slår mig nu, Lennart Nilsson. Du är ju namne med en av Sveriges största fotografer. Du har inte gett in på fotokonsten någon gång? Nej, tyvärr. Det är ju inne idag, så det kanske man skulle gå över till. Nej, men jag förstår vem du syftar på där. Men nej, just det, fotokonst. Nej, jag kör det gamla traditionella. Pensel, färg på duk direkt och mycket skisser och sådär. Okej. Har du någon gång perioder där det är svårt att finna inspiration? Och vad gör du då? Ja, klart. Det är ju inte alltid det är alltid man har en klar bild vad man ska göra, utan det är liksom man går ut i naturen och samlar intryck med sin kamera och klickar lite, och sen kan man lägga upp det, och sen efter ett par tre månader kan man titta tillbaka på sina foton. Ja, men det var en liten bild, eller det där ljuset bakom de granarna liksom skulle jag vilja göra någonting på. Ja, man ser ju tydligt som du nämnde också att jag är inspirerad av Dalí och surrealismen, men jag kan se flera av målningarna att du använder ju den tekniken trompör, att du, det vill säga att du, man lurar betraktarens öga med en teknik som är fantastisk. Och vi har ju en stor svensk-finsk konstnär i Sverige som heter Yrjö Edelman. Jag antar att det är någon du känner till. Jo, jag vet ju vem han är, och han är ju superduktig. Jag har ju träffat honom två gånger, va? Har jag träffat honom. Ja, han är kanon. Det är väldigt spännande, man ser ibland på vernissage och på museum och konstar liknande just med den här tekniken, att det är många åskådare vill ju gå fram nästan och ta på målningen, att det är någonting man kan ta på och röra på med den här tekniken. Ja, men det är väl alltid spännande med sånt där som man vet inte om det är liksom målat eller om det är riktigt, så att säga, va? Nej. Och nu är du här i Marbella. Hur länge pågår utställningen? Pågår till nästa fredag. Okej, lycka till och tack så mycket. Ja, tack själv.